sättet. De är ju så gravallvarliga annars. Här kommer han upp och så ser han att bollpojken har en boll där och står och tittar intresserat på matchen. Och då tänker han, lite kul ska vi väl ha också. Härligt. Ja. Och sen är han gravallvarlig igen. Det är skönt.